jävla polare ställer upp en slant. Har du allt under kontroll? Det är klart det är. Pengarna kommer, jag måste ju bara ha lite pengar fram till dess. Kan jag få en nu? Nu påtog jag på. Ja men hallå Mohamed, tjena! Läget? Tjena brorsan! Roxana Bio. Fan inte vad jag ska göra. Ta ett hand upp. Jo, men jag menar med hela jävla skiten. Men för fan inte ens sova ju. Fan är det för poäng egentligen? Va? Vad fan det är? Hela jävla skiten! Vad är det för jävla liv? Va? Skitsamma.